är här enbart för att provocera, förstöra och se till så att inte vi får föra fram vårt budskap på samma sätt som alla andra partier. Det är beklagligt. Ja, vi Sverigedemokrater, vi är alltså det nationella alternativet i svensk politik. Vi säger bland annat nej till Europaunionen, värnar om miljön. Vi vill stoppa brottsutvecklingen som pågår i samhället, skärpa straffen, då särskilt för våldsbrottslingar. Vi vill också hejda arbetslösheten. Vi säger också nej till fortsatt invandring, stopp. Och stopp även till den här idiotiska flyktingmottagningen, den flyktingpolitiken som pågår idag. För det är faktiskt så här, att folk ska hjälpas i sina egna hemländer eller dess närområden. Vi vill också verka för återflyttning av hundratusentals personer som är oss etniska främlingar som har svårt att inpassas och insmältas i samhället. Det är bättre att de får chansen att komma tillbaka till sitt eget hemland och hjälpa till att bygga upp det istället. Vi Sverigedemokrater, vi är också ett parti som värnar om svenska traditioner, svensk kultur. Ursäkta. Vi är Sverigedemokrater. Vi vill bland annat också införa en bättre skola. En skola där man kan ha trivselklasser. En skola där alla har en chans att lära sig någonting. En skola som kanske där klasserna består av idag, som idag istället för 30-35 elever. Att man har 15-20 elever. För det säger sig själv att en ensam lärare inte har en chans att kunna lära alla eleverna på ett fullgott sätt. Det är så många elever som idag går ut grundskolan utan att ens kunna läsa, skriva och räkna på ett bra sätt. Vi Sverigedemokrater, som jag alldeles nyss nämnde, vi vill alltså stoppa den här brottsutvecklingen som vi ser pågår i samhället idag. Vi är alltså för skärpta straff, då för särskilt våldsbrottslingar. Utvecklingen som pågår i samhället nu. Och det kan vi enbart göra genom att vi skärper straffen.